Och så här fina ser fingrarna ut efter att man har fått 1 miljon stick i det, känns det som på laktattestet där. Men det var det värt för att få lite hård data. Idag är det inte bara en till regnig dag här ute i Bergen, utan idag är det också en testdag för mig. Jag ska till ett testlab här i Bergen och genomföra VO2 max-test och ett laktattröskeltest. Ett VO2 max-test är ett test på hur mycket syre kroppen klarar av att ta upp under maximal ansträngning. Så värdet man får fram är milliliter per kilo per minut. Och det värdet ska såklart vara så högt som möjligt för att man ska ha så bra kondition som möjligt. Och jag har gjort det här testet 3 gånger tidigare när jag gick på orienteringsgymnasiet i Sandviken. Och mitt högsta testvärde jag fått är 70 milliliter per kilo per minut. Så jag hoppas på högre än det i alla fall. Det andra testet, mjölksyratröskeltestet, är ett test på vilken intensitet man kan hålla innan musklerna börjar producera mer mjölksyra än vad man klarar av att transportera bort. Och varför är det här intressant då? Jo, dels så ger det ett väldigt svart på vitt test på vilken nivå jag håller rent fysiskt. Och ett test jag kan ta med mig och jämföra med framöver och förhoppningsvis se att jag håller den utvecklingen jag vill göra framöver då. Sen är det också intressant den korrelationen mellan syreupptagningsförmågan, VO2 max och mjölksyratröskeln. För det kan ge en indikation på vilken av de två fysiologiska faktorerna som jag behöver jobba mest med framöver. En sak som är riktigt säker i alla fall är att det kommer bli fruktansvärt jobbigt. Det är tufft att göra sådana här max-tester. Det gick bra, men det blev lite av ett antiklimax. Först gjorde jag det här tröskeltestet. Jag höll på en 40 minuter och ökade 5 minuter gången hastigheten. Och det gick bra. Jag fick ett tröskelvärde på 17,2 km/h. Och där är liksom min mjölksyra tröskel innan jag började producera mer mjölksyra än jag kan transportera bort. Då. Mm. Och det var ett bra värde, så han. Jag har liksom inte så mycket jämfört med, men det var grejt. Sen var jag klar för VO2 max-testet och taggade för nu ska jag verkligen klara av att ta ut mig så jag kommer upp till min max där då. Sen hade det gått 4,5 minut och jag kände, började bli jobbigt, men jag kände nu jävla ska jag ta i. Sen såg jag att värdena började visa upp mot 70 i VO2 max, så jag sa att det här är bra nu och jag känner mig fortfarande stark och kan bomba på en stund till, och tänkte jag. Men sen började bandet gunga extremt mycket. Från sidan. Jag fattade inte vad som hände, jag liksom fattade inte. Så man har ju den där masken eller slangen i munnen och så man är liksom egentligen, jag fattade inte, jag hörde att han sa något men jag kunde inte hänga med. Och sen så liksom när han skulle öka nästa fart och jag, då sa han, nej vi får nog nöja oss nu. Jag bara, nej jag vill fortsätta springa, tänkte jag liksom. Så slog han av och så sa han, han bad så mycket om ursäkt. Det hade ena benet till löpandet hade gått av. Nej. Så det var bara avlita. Men han trodde att jag kanske inte skulle kommit upp så mycket mer. Sen ska jag få ett nytt gratis test, det max-testet, så jag får komma tillbaka sen. Mm. Det. Så det blev bra. Men jag var uppe på 70,5. Eller 71,5 var det högsta, men utan att snitta av det näst högsta och högsta. Så 70,5 hade jag nu. Mm. Jag tror jag har lite högre ändå. Så det är i alla fall bättre än på gymnasiet. Så det skulle bli bra. Så det var intressant. Så det blir spännande att göra fler sådana här test framöver och se om jag kan förbättra mig, förhoppningsvis. Och så får jag göra det här max-testet en gång till. Och det blir ju härligt att springa på ett löpband med en slang i munnen. Ja. Tack för att ni kollar. Träna hårt. Och ha kul. Så ses vi i nästa video.